Hej! Hej! Kom in. Jättekul att du kunde att du kunde komma hit. Ja, men jättekul att få komma. Vill du visa mig runt? Ja, precis, visa runt, ja. Ja, men det kan vi göra. Jag bryr inte om honom. Han är en mycket sjuk individ. Okej. Vill du ha någonting att dricka? Jag tänkte att du kanske vill ha Cola Light. Alltså inte för att du är tjock eller så, för man visste mål att Cola Light. Men jag tänkte eftersom du inte är tjock, du kanske dricker Cola Light eftersom du inte är. Men du kan ju kanske tycka om, jag säger inte att det är inte dåligt att tycka om Cola. Cola, jag tycker också om Cola, alltså vanlig Cola, inte Cola Light. Men du kanske inte tycker om bubblor eller sånt, det kanske är därför du inte dricker Cola. Många tycker inte om bubblor, för det brusar upp i munnen så här och det är inte så behagligt för alla. Jag kanske tycker det kanske, jag tycker inte, för jag bryr mig om det. Jag tar det du tar. Ja, men vad ska jag ta då? Kan du ta den här och ställa ner? Ja. Vad har du där? Nej, det där var ingen. Du är här, jag är frusen. Du är en av flera tusen i en plastburk för att sjunga. Är du där med mun och tunga? Du är flickan i reklamen som har tagit skärmexamen. TV-koppen, så på riktigt, det du säger är så viktigt. Du är så, yeah yeah, wow wow. Alltså jag vet inte riktigt hur jag tänkte här, alltså det var romantiskt innan i huvudet, men nu är det här, jag vet inte, du kan gå, du vill säkert gå. Jag tyckte det var ganska gulligt. Ett blod! Men vad fan är det, jag skulle få ligga!